Ja, och platsen är Finspång, en sjö som heter Mäseln. Och det är två personer som såg ett civilflygplan som passerar västerut vid den här tidpunkten. Och framför det, och lite ovanför, så är det ett trekantigt föremål, mörkt sånt, som färdas med flygplanet. Jag lyssnar på allting, vi undersöker allting. Jag söker svaren, och alla svar är bra svar. Det är tusentals olika fenomen och rapporter som jag har stött på sedan tidigt 70-tal och undersökt och vänt och vridit på och oftast kunnat hitta förklaringarna på också. Men det finns ju ett fenomen som har hängt med liksom hela tiden, och det är spökraketerna. Det inträffade 1946, och det året såg man över 1000 små raketer i Sverige. Stort intresse utomlands. Folk frågar ofta, vad var det egentligen? Vad var det folk såg? De här pappren har ju legat här givetvis i många, många årtionden. Ja, nu är det avhemligat. Men det är avhemligat. För det var ju spökraketkommittén då som jobbade med att hitta förklaringen. Och de hittade aldrig någon förklaring? Nej, de gjorde ju inte det. Och det här var ju då, kan man säga, början på en våg av rapporter som sedan har pågått än in i våran tid. Och i den här högen av rapporter så finns då det som Bo och Liss observerade. Nu hörde vi det här ljudet ovanför oss, att det, som, ja, som det låter när ett flygplan kommer åkande utan att gasa, liksom, utan helt... Det är väsande ljud. Vi tänkte på det som en kryssningsmissil som hade kommit fel från Sovjet. Alltså så tänkte vi. Men sen var det ju att den bromsade ju in och vände och sen landade i sjön och sjönk. Och det var ju fullt med fåglar på, så att det liksom flög upp en massa fåglar. Och sen såg man... Det, var ju det kraschade ju inte, utan det landade och sjönk. Vilket då gör att det kan ligga kvar intakt där. Ja, okej. Okay. Vad innebär 270? Är det längden eller? Ja, det är längden. Mm. Jag tror man har tänkt sig lite grann på att man fiskar i fjällen och sånt där. Ja, det passar ju perfekt. Ja, det är typ det vi ska göra. Det finns fler problem, ja. Men det är två saker som är bra. Det ena är att transport av utrustning, så att få grejerna på plats. Det andra är att vi inte har några dykare. Så det här är ju då kanske en pusselbit till lösningen av den största UFO-gåtan i världen, som jag ser det. Spökraketvågen 46 är det som hände efteråt. Att vara ensam är ju det värsta som kan inträffa för en människa. Och för en mänsklighet att stå ensam kan vara minst lika hemskt. Att tro, det är en sak. Och att veta är en helt annan sak.